Idag tänkte jag visa för er hur man monterar Epoq, TXNäs egna skidbindning. Det är inga svårigheter och alla instruktioner medföljer i kartongen. Men jag ska visa hur man gör steg för steg så ni slipper göra några misstag själva. Då ska vi se vad man får med sig i förpackningen då. Beskrivning, en ganska enkel monteringsanvisning. Skruvar, plåtar, ballatrem, tåremmar och själva bindningarna med läderremmar. Det är mot det här sträcket man ska montera den främre delen. I den här längden så är själva bindningen så pass lång så att den passar till storlek 48. Och är det så att man inte har storlek 48 så kan man förminska den här. Och då ska man förminska den med 8 mm per skorstorlek. Och det här är inte millimeter exakthet utan på ett ungefär. Så säg att du har då storlek 43 så ska man då förminska den här med ungefär 40 mm. Det vill säga 4 cm. Så det börjar man med att göra. Och då är det som så att man ska sätta den här remmen där fram, så. Sen sätter man plåten, så skruvar man i det här. Men först måste man förborra i själva skidan då. Så det är det vi ska börja med först och främst. Sen byter man till Epoq storlek 20 och så drar man i de här försiktigt. När man är nöjd och har skruvat på det här och det sitter så som man vill, då tar man den här svarta sandpapperaktiga skyddslappen och sätter över här. Så, när man har satt på den där så tar man tåremmen, trär den igenom så där. Svårare än så är det inte. Så nu ska vi göra den andra också. Då har vi monterat på den här Epoq TXNäs egna skidbindning på skidorna och det var inga svårigheter som ni såg. Det man ska tänka på är att man inte borrar för djupt in i skidan när man förborrar. Och att skidbindningen hamnar rakt på skidan så att den inte drar åt ett eller annat håll när man inte åker. Det är väldigt frustrerande. Så hoppas ni har haft mycket nöje i den här videon och att vi ses där ute i toppfågelskogarna i vinter.